trying to see the light. Every time you come around again, only want to say goodbye. Also, every time you say goodbye again, I want you back just like mine. Want you back just like mine. Affliction, but I'm trying to see the light. Every time I come around again, I only want to say goodbye. Every time you say you're leaving again, I want you back just like mine. Want you back. Jag vet inte hur du fick den här. Jag är inte vad jag är. Jag köpte sopa ett. Det är så. Det är väldigt bra. It's a whole lot easier. Om vi skjuter en som skjuter den lila som typ på 3. 1 2 3. Jag är inte så bra på färg. Jättemånga där. På nord. Rösa. Vi kommer. Kom pika in. Ingen till vitt. Nej, typ väldigt där. Sorry. Vill du se mig bara one tap bara typ killen som sitter med en skatt där? Ja. Efter dig.